Det var en gång en prinsessa som sålde sin själ för att få kärleken. Jag vet precis vad du vill. Du vill gå dit och prata med honom. Men du vågar inte. Vadå, varför skulle jag inte våga det? Titta här. Ser du förändringarna? Om du tittar noga så kan du se. Det är överallt. Runt omkring oss. Känner du? Det kommer in i din hjärna. Lyssna. Hör du? Bakom alla ljud från bussen. Bakom min röst. Finns en annan röst. Den har varit där hela tiden. Du märker inte den. Men den talar till dig hela tiden. Säger. Snart är bussen framme vid slutstation. Då kommer de svarta fläckarna vara så stora att det inte finns någonting kvar av allt det här. Och då kommer du aldrig se honom igen.
Vad är det som händer? Varför är det så här? Gör det ont för att du tänker på barnet som dog? Vem är du? Du vet vem jag är. Finns här. Jag måste få träffa honom en sista gång. Innan bussen stannar. Han måste få veta att det inte var hans fel. Det låter väl lätt. Varför gör du inte bara det? Visa mig nu att du har lärt dig någonting. Och berätta varför du inte bara går fram till honom. Det är någonting i vägen. Farligt. Jag känner det, men jag vet inte vad det är. Du vet vad det är. Vad är det? Vad är det? Jag vet att du vet vad det är. Vem är hon? Du vet vem hon är. Jag ser inte hennes huvud. Man kan bara se det om hon vänder sig om. Om du skulle titta in i hennes ansikte så skulle ditt hjärta börja slå ojämnt. Du skulle få svårt att andas.
Och sakta, sakta ska hon ändra om in i ditt huvud. Så att du aldrig någonsin skulle kunna hitta ut härifrån. Det är det du känner av lite nu. Det kommer att bli värre om det går närmare. Jag ska inte titta på henne. Jag ska blunda. Hon känner mig fram. En stol i taget tills jag är fram. Hon känner av din rädsla. Redan härifrån. Hon vet precis vad du tänker. Jag ska inte tänka en enda nästa tanke som hon kan känna. Jag ska blunda och känna mig fram. Och räkna varje stol tills jag är fram. Om hon kommer in i ditt huvud så är vi båda förlorade. Låt mig få göra det här. Jag kan guida dig fram. Lyssna på min röst. Titta in i mina ögon. Låt mig få bestämma. Nej! Du kommer inte att klara det. Och då kommer du att förstå att du måste titta in i mina ögon. Och du... En sak till. Rör inte de svarta fläckarna. De sprider sig som cancer. Vänd dig om. Se på mig. Vänd dig om. Se på mig. Vänd dig om. Se på mig. En. Vänd dig om. Se på mig. Vänd dig om. Två. Se på mig. Vänd dig om. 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 Fyra. Se på mig. Vänd dig om. Vänd dig. Se på mig. Vänd dig. Vänd dig. Se på mig. Se på mig. Vänd dig. Vänd dig. Se på mig. Se på mig. Vänd dig. Vänd dig. Se på mig. Se på mig. Vänd dig. Vänd dig. Se på mig. Se på mig. Vänd dig. Vänd dig. Se på mig. Se på mig. Vänd dig. Se på mig. Se på mig. Vänd dig. Hur många stolar är det kvar? Vänd dig om och titta på mig. Ska jag visa hur många med mina fingrar? Jag tänker inte titta på dig. Säg det till mig istället. Säg något. Jag vet att du står här. Varför säger du inget? Bakom dig. Vadå? Hon står precis bakom dig. Vad ska jag göra? Hjälp mig. Hjälp oss. Nu! Öppna ögonen! Öppna ögonen!
Du är ingen människa längre. Du kommer alltid vara äpplet. Du kommer aldrig bli normal igen utan mig. Det var en gång. Det var en gång en prinsessa som sålde sin själ för att få kärleken. Hon tänkte att om hon bara har den så spelar inget annat någon roll. Men allt blev mörkt. Hon kunde inte se någonting och lyssna. Lyssna efter hans röst. Hon saknade honom. Han fick aldrig veta det. Snart kommer bussen att stanna. Jag vill höra din röst igen. Jag vill höra din röst igen.